så noen blir sint på når jeg sier sånn at det er bedre å være rik og frisk enn syk og fattig. Men er det noen som har vært syk her noen gang? Jeg også. Og jeg skal være helt ærlig, det er mye bedre å være frisk. Sinnssykt mye bedre å være frisk. Det er noen som har opplevd iblant at det ikke er nok penger av og til. Det er litt sånn, du må snu på kronene. Er det kul det? Nei, hvis det er bedre å ha for mye. Som man kan gi til alt godt verk. Så det er jo vanlig normal sunn fornuft at det er mye bedre å være frisk enn sjuk. Mye bedre å være rik enn å ha brist. Bare åk ned til noen som er fattig i Afrika og sier, du har Guds velsignelse du. Hvis den klarer så kommer den ta livet av deg. Og derfor Jesus sa at Herrens ånd er over meg, for han har salvet meg til å forkynne gledens budskap for den fattige. Det var det første han skulle gjøre. Første han proklamerte, første mötet Jesus hade, det var det mötet. Herrens ånd är över mig, för han har salvet mig till att förkynna glädjens budskap för den fattige. Vad är ett glädjebudskap för den fattige? Att han inte tränger vara fattig längre, det är ett gott budskap till en fattig. Att han vill försörja honom nu, det är goda nyheter. Så ska han öppna de blindas ögon, han ska helbreda de syke och så ska han förkynna ett nådens år för Herren. Det var det Jesus kom för att göra. Han kom ikke for å legge byrde på deg, trykke ned deg og skape et forbannelsent år. Det står ikke det. Men jeg møter mange kristne som lever i det, de tenker sånn, og de oppfører seg sånn. Men på treet skal du kjenne frukten. Hvis det er frukten på treet, så må du begynne å fylle din skalle med noe nytt. Du må begynne å fylle det med Guds ord. For frukten er ikke god lenger. Det var Jesus som sa det. På treet kjenner du frukten. Eller på frukten känner du träet heter, motsatt. Ja. Och det är så viktigt när jag möter då, som vi har sagt flera gånger, när du möter då kristna, de har fördömelse, de har skyld, de har skam, de ligger nere för både det ena och det andra, då är det frukten. Då må vi börja ändra på undervisningen vi har, så att det Jesus lovade oss, fred, glädje, trygghet i han, att det är det som blir frukten. Amen. Och det är fantastiskt viktigt att känna. Och det är ingen fördömelse varken för dig eller för mig. Men det är för att vi ska känna. Nu måste vi börja se och tänka efter. Vad är det jag tänker själv? Det är nummer en egentligen. För många kristna, de tänker inte ens att de tänker. Allting som kommer in i hodet, det får surra som det vill. Det är du som bestämmer till 100% vad du tänker. En tanke kan komma, men det är du som bestämmer visst du tänker den. Det är du som bestämmer visst du slänger ut den. Det är du som är chef i huvudet ditt. Ja, men det bara kommer tankar. Ja, men stoppa dem då. Ja, men det kan jag inte. Kan du visst det? Det är du som är chef. Du kan inte hindra att fuglen flyger över huvudet ditt, men du kan hindra att den bygger bo. Du kan inte hindra att tanken komma, men du kan hindra att den bygger bo i huvudet ditt. Därför Guds ord undervisar att vi ska ta tankar till fånga, vi ska riva ner tankebyggnader, vi ska riva ner tankefäster och så ska vi lägga dem under Kristi lydnad. Under hans lydnad, vadå? Du må veta vad ordet säger. Hur många har bekymrat sig någon gång? Det är någon stycke. Visst är det kul? Vi bekymrar ju något helt fantastiskt. Nej, det är skit. Och ska vara helt ärlig, de flesta av tingen fick du aldrig uppleva heller. Så det var bara skallen gick runt, du blev sliten, du fick kanske sova dåligt. Och därför säger Jesus, gör dig inte bekymmer. Och för att säga det på norsk, det är bortkastad tid. Men Jesus säger ju inte att du inte ska göra bekymmer för att du ska få en byrde. Nej, han gör det för att sätta dig fri. Att du ska sätta din lit till han, för jag har ju omsorg för dig. Känner du? Så du blir trygg i han, du vilar i han. Tack Jesus för att du har omsorg för mig. Tack för att du inte tränger och bekymrar mig. För det är du som har kontroll. Det är du som leder mig. Det är du som är min Herre. Du har lovat att ta hand om mig. Du har lovat att fylla mina behov. Du har lovat att ta vara på min hälsa. Du har lovat att vara på mina barn som börjar göra ting som jag kanske inte liker. Men tack för att du beskyttar dem. Tack för att alla mina barn ska vara lärt och känt av dig, säger Herren. Det är vad ordet säger. Då måste du ta vad ordet säger ut av munnen din. För det är hjärtat är fullt av att tala munnen din. Amen. Och det du tänker,
Det er det hjertet blir fullt av, og det er det som kommer ut av munnen. Og hvis det som kommer ut av munnen ikke stemmer med Guds ord, så må du endre på hva du tenker. Med Guds ord. Ja, men det er jo jobbigt. Ja, det er jo opp til deg. Du kan, for meg er ikke problem om du vil leve borte fra alt det Gud har gitt deg i resten av ditt liv. Du kommer til himmelen uansett. Men Gud vil at du skal nytte godt for det han har betalt for oss. Han har betalt en fullkommen pris for allting i vårt liv. Han døde like mye for din helse og din økonomi på korset som han tog for din synd. Det er samme kors, samme offer. Og frelse betyder sozo, S-O-Z-O. Født på nytt, sunt sinne, frelst kropp, helbredet sinnelag, favør, velsignelse på alle livets områder. Det er hva frelse betyder på gresk. Det er ganske ok. Så Gud ønsker at du skal ha det godt i alle ting. Efeserbrevet 1:3 sier sånn at du har blitt velsignet med all den himmelske verdens åndelige velsignelse. Så kommer du då bli välsignad eller har du blivit det? Du har blivit det. Problemet är bara att huvudet säger kanske jag ser ingenting till den välsignelsen. Hur kan jag vara välsignad när jag inte ser det? Då måste du välja vad du ska tro på, om du ska tro på vad Gud säger eller om du väljer att tro på vad du tror. Om du ser på omständigheterna eller du väljer att underordna Guds ord och Gud och stå fienden emot. Det är du som bestämmer det. Gud kommer ikke gjøre det, det er du som gjør det. Alt om nåde, alt er gitt oss, og troen tar ut. Tro hva jeg tror, det er å stole på at det han har sagt er sant. Og når alt går bra trenger du ikke tro, det er når alt går galt du trenger tro. Når ingenting funker, det er da du trenger tro. Når problemene hopar opp seg, når ingenting sier, hva er det her for noe? Det er da du trenger tro. Och vad då så att flytta på dig? En bra sång, du måste flytta på dig. Kom igen, flytta på dig fort. För jag bygger upp och jag river ner. Hela den sången handlar om hennes eget liv. Att hon bygger upp ting och så river hon ner ting igen. Hon ödelägger för sig själv. Och sån gör många kristna. Det är därför vi ska riva ner det som är dåligt och bygga upp det som är bra. Vi ska bygga upp åndliga tankebyggnader. Guds tankebyggnader. Guds tankar, men då måste du riva ner de andra tankarna först. Men jag är ingenting, jag kan ingenting. Jo, jag är Guds dröm, jag är Guds skapning, jag är Guds favorit. Han älskar mig över allt annat på jorden. Det är sånt du må tänka då. Ja, men jag är så full av fördömelse. Ja, men det finns ingen fördömelse för den som är i Kristus Jesus. Ja, men jag har så mycket skam och skyld. Ja, men han har tagit skammen och skylden. Vad är det du lytter på? Vad är det du hör med? Vad är det du fyller ditt liv med? Är det Guds ord eller är det all annan soppa? Amen. Ja, men det är lätt för dig att se. Ja, varför är det lätt för mig att se? Det är inte lättare för mig än för dig. Amen. Allt är av nåde. Allt är tro. Romarbrevet 8:14 säger, det som jag citerat någon gång, att du är Guds arvinge och Kristi medarvinge. Så vad han har, har du. Delte litt sist gang og tenkte jeg skal ta det opp. Ofte så får man høre at Jesus han var en fattig lapp når han gikk her på jorden. Eller hur? Det har vi hørt noen ganger. Jesus han hadde ingen, han var i barfota. Han hadde knapt sandaler. Han var en stakkars liten stakkars. Men du må jo lese hva Guds ord sier om Jesus. For det første så står det at den eneste personen på denne jorden som har klart å oppfylle loven, det er Jesus. Er vi enige i det? Den eneste som var perfekt utan synd i varken tanke, ord eller gärning. Han är den enaste fullkomne. Och det kom han för att frälsa oss. Det var därför han kom. Och då står det att den som håller allt Guds lov, han ska vara välsignad i allt han gör. Tror du då att Jesus var välsignad i allt han gjorde? Sällsagt var han välsignad i allt han gjorde. För han var ju perfekt. Han gjorde ju inget, han uppfyllde hela loven och då han välsignade ingång, utgång, han välsignade byen, han välsignade på landet, han är välsignad när han gör något, han ska väl låna ut och inte behöva låna. Jesus var välsignad i allt han gjorde, hela tiden. Det är viktigt att känna det. När Jesus blev född, det delte lite sist, om jag tar det igen. Jesus blev född, 2 år efterpå så kom det vise män för östen.
Noen tror at de kom i fjøsen. Jesus kom ikke, de kom ikke da, for de drepte alle to år under. Så Jesus hadde blivit cirka to år. Så Jesus bodde ikke, han bodde ikke i krybben i to år, altså han var der noen dager. Men, ja, men det tror ikke jeg. Men du må lese boken, vi har lært oss så mye ting. Og så tror vi at de tre vise menn, det står ikke heller noe sted. Det står at vise menn kom, men de kom med tre ulike gaver. Men det var mange vise menn. Og kanskje det var flere enn de også som ikke var vise, for de var tvungne å bære allting som skulle med. Så de vise har jo ofte tjenere med seg. Sånn er det alltid, spesielt på den tiden, fortsatt en dag i dag. De som har noe har alltid tjenere som hjelper dem å gjøre slavejobben. Er det ikke sånn? Og då kom de med guld, mökes och myrra. Rökes, stämmer inte det? Guld, rökes och myrra. Och när du kommer till en konge, speciellt när du ser kongen komma med en stjärna, då är det inte bara en konge som är född, då är det kongen som är född. Är det inte så? Han visar sig i himlen. Stjärna visar dem väg. I två år går de efter den stjärna. Tror du de kommer med guldstöv då? Det hade varit en stor förnedring för dessa vismän hvis de hade kommit med någon guldstöv. De kom med så mycket guld så Josef och Maria hade guld till resten av sitt liv. Det är sånt du behandlar en konge. Amen. Det var bara lite. Sånt startade Jesu liv. Han startade i en fjös. För det var ingen annanstans att bo. Det var fullt överallt. Han avklädde sin gudomshärlighet. Han la av sig allt han hade. Det var ju ganska speciellt. Han hade ingen behov i det hela. Han gick på guld. Det var ingen behov i himlen. Men han avklädde sig. Det blev som oss. Så står det för exempel i Johannes 6. När han såg folkmängden. Det var 5000 förutom kvinnor och barn. Och så begynner de bli sultna. Vad ska vi köpa bröd? Så alla dessa får spisa, säger Jesus. Hä? För ett spörsmål, det står i Johannes 5, vers 5. Han säger till Filip, var ska vi köpa bröd så vi kan få alla dessa att spisa? Och Filip säger detta på, det är ju 200 denarer, 200 dagslöner. Och då får de ju bara lite mat allesammen. De får ju nästan ingenting då. Men vad menar Jesus med det? Ja, Jesus visste vad han skulle göra, så han ville testa Filip bara. Han visste att Gud hade sagt, jag kommer ta lite bröd och fisk och så fixar jag det här oavsett. Men Jesus hade 200 dagslöner cash i Judas lommebok. Han kunde gått och handla mat till alla de här. Någon säger Jesus hade ingenting. Jesus hade 12 discipler på lönningslistan. Så hade han 70 till i Lukas 10. Först i Lukas 9 är det 12 och Lukas 10 så är det 70. Så 82 stycken var med Jesus som discipler. Vem betalade deras lön tror du? Hvordan överlevde de när de lämnade sitt jobb? För fruen jobbade inte på den tiden. Så Peter gick, Johannes gick, Jakob gick och Jakob och han var till och med bröder. De stack hemifrån. Vem var det som betalade deras lön? Det var Jesus själv sagt. Ikke var så överordnlig. Ha? Har du jobb? Vem betalar din jobb? Din arbetsgivare själv sagt. Det är sånt det är. Det är kontrakten du har. Ja, men så visste Jesus att han skulle fixa det. Så kommer den här gutten, jag har 5 bröd och 2 fiskar. Så säger sig, sätt dig ner på gräset. Och så välsignat han det. Och så blev det mer mat till allesammen. Plus 12 korger fulla. Och det var helt fantastiskt hur mycket mat det var. Ja, så den här gutten, vad gjorde han? Han sådde sin niste och fick massa mat till övers. Han kunde gå hem till mamma, kolla morsan. Fantastiskt, det lilla jag fick av niste av dig. Nu har jag mat, så nu har vi mat för ett helt för en hel månad, du och jag. Ja, för när du sår det lilla du har till han, så multiplicerar han det, vet du. Först fick 20 000, 5 000 förutom kvinnor och barn. Det är cirka 20 000, regnar de sån i snitt. Kanske 20 000 människor var där. Och så fick han plus 12 kurvor fulla med födat på väg hem av. Det är bra. Men vi tänker, ja men det går ju inte han. Jesus hade ju ingenting. Han hade ju inget sted han kunde vila sitt hode. Ja men det är en profeti om Jesus att han, kroppen inte fanns där. Han väntade på dig och mig. Menigheten skulle bli född för han är hodet. Och han skulle vila sitt hode på dig, på menigheten som skulle resa sig upp.
Jesus hadde sitt eget hjem. Hvis du går til Markus 2,1, så står det: «Etter noen dager kom han på ny i Kapernaum, og da det ble kjent at han var hjemme.» Han kom hjem til seg selv. Han bodde ikke hjemme hos Josef og Maria. Noen sier at Jesus, han er som dagens ungdom. Han bor hjemme til han 30, og hvis han gjør noe, så er det et mirakel. Det er litt frekt mot dagens ungdom, men det ligger litt i det. Men Jesus bodde ikke hjemme til han var 30. Han hadde sitt eget hjem. Og her står det i Markus 2, så var det så mye folk som kom hjem til han. Og så kom det 4 gutter med lam, og de kom ikke inn med en lamvenn. Så de gikk opp på Jesu tak, ødela taket og slette ned den lamme mannen foran Jesu føtter i Jesu hjem. Amen. Og så helbredet Jesus han. Først sa han: «Dine synder er det tilgitt.» Og så sa han: «Ta din seng og gå hjem.» Så tok han sin seng og så gikk han hjem. Går det til Johannes 13? Det kan du slå opp. Johannes 13, vers 21. Fra vers 21. Det her er også fantastisk. For jeg vil bare at du skal vite at Jesus, han hadde ikke brist. Noen sier at Jesus hadde ingenting. Han hadde behov for ditt, han hadde behov for datt. Mens når du slår opp Johannes 13, husker du jeg sa sist gang, når Peter, Jakob og Johannes en gang skulle inn i byen, så var ikke Judas med, det var bare Peter, Jakob og Johannes, så han som ba på pengekassen var ikke med. Så det var ingen som kunne betale tollen, for alle må betale toll. Og hva gjør Jesus da? Han vet at jeg må betale toll. Så han sier til Peter: «Peter, gå og fiske du nå. Den første fisken du får, er det en gullmynt i. Ta den og betal skatten for meg og deg, Jakob og Johannes.» Amen. Men han skulle ta flere fisker, for Jesus var sulten også. Så den første fisken var en gullmynt i, og de andre skulle han spise. Så vi får til, men hur funker det? Han er himmelens og jordens konge. Han fylte loven, all velsignelse. Han fikk åpenbaring av Gud. Hvor skulle pengene komme fra? Jo, det er en fisk som kommer nu. Den første fisken har en gullmynt i munnen. Det er ganske ok. Ja. Noen sier at Jesus han hadde så mye brist. Han hadde alt, full kontroll hele tiden, alltid. Og her står det i Johannes 13. «Sannelig, sannelig, sier dere, sier Jesus, en av dere skal forråde meg.» Da så disiplene på hverandre og undret seg over hvem han snakket om. En av disiplene, den som Jesus elsket, det er Johannes, satt ved Jesus sida og lente seg mot ham. Simon Peter gjorde et tegn til ham for å spørre hvem det var han snakket om. Da lener han seg bakover mot Jesu bryst og sier til ham: «Herre, hvem er det?» Og da sier Jesus: «Det er han jeg gir et stykke brød når jeg har dyppet det. Etter han har dyppet brødet, gir han det til Judas Iskarius, sønn av Simon. Etter at han har fått brødstykket, får Satan inn i Judas. Da sier Jesus til ham: «Det du gjør, gjør det snart.» Men ingen ved bordet forstod hvorfor han sa dette til ham. For noen tenkte at siden Judas hadde pengekassen, hadde Jesus sagt til ham: «Kjøp det vi trenger til høytiden.» Eller de tenkte at han skulle gi noe til de fattige. Etter at Judas hadde tatt imot brødstykket, gikk han straks ut, og det var natt. Her kanskje det er 12 disipler, det er kanskje flere, for det står at det var flere til stede. Men hvordan tror du 12 stykken samtidig tenker når Jesus sier til Judas: «Gå nå og gjør det du skal gjøre.» Så tenker alle sammen antingen at han skal kjøpe det de trenger til høytiden, eller at han skal gå og dele ut penger. Tror du Judas har delat ut pengar en 3, 4, 15, 20, 40, 100 gånger kanske för att den tanken i det hela ska vara en bevissthet hos dem? Det tror jag. Så Jesus, han delt ut pengar hela tiden. Han hjälpte de fattiga hela tiden. För den som hjälper den fattige, han lånar till Herren. Och Jesus är ju Herren, så han visste ju vad han höll på med. Så han kunde det där. Så Jesus, han var en som delte ut. För när alla tänker, antingen ska han handla till att vi har till höjtiden, eller så är Judas på väg ända en gång och dela ut pengar igen. Fantastiskt. Vi måste få bort den bilden att Jesus var fattig. Jesus hade mer än nog. Han hade alltid mer än nog. Gå till Lukas 8. Nu tar vi lite mer
grunden bare hvem var Jesus stod for, så skal vi se på hva Gud sier til deg og meg. Gud ønsker at du skal ha det godt. Men Lukas 8 så står det sånn. I vers 1-3. Lukas 8, 1-3. Deretter skjedde det at Jesus gikk gjennom hver by og landsby. Og han ropte ut og forkynte evangeliet. Han var ikke forsiktig, han visket ikke, han ropte ut evangeliet. Og evangeliet er kun 100% gode nyheter. Det finnes ingen dårlige nyheter i evangeliet. Evangeliet er kun gode nyheter. Amen. Så Jesus ropte ut og forkynte evangeliet om Guds rike. De 12 var med han. Men det var også noen kvinner som var blitt helbredet fra onde ånder og sykdommer. Maria, som ble kalt Magdalena, som 7 demoner var kommet ut av. Johanna, kone til Kusa, Herodes förvalter och Susanna. Och många andra. Och vad gjorde de för någonting? De tjänte han med det de ägde. Men då Jesus hade stöttepartner, om man får bruka det ordet. Så här var det då Magdalena, det var Johanna som då var Herodes förvaltar. Så han förvaltade ganska bra med cash, tror jag. Tror du inte det? Hans Johanna, kona till Kusa, som var Herodes förvalter, och Susanna och många andra. Så det var många som gick med Jesus och de 12 och försörjde dem med det de ägde. Ja, men Jesus, han hade ingenting. Jo, han hade mer än nog. Amen. Viktigt att förstå det, för vi har såna konstiga bilder ofta. Och som jag sagt någon gång, visst du har de bilderna, det tror jag tog sist gång, där Jesus hänger på korset, eller han går omkring, och han är så svaklig och tynn, så han knappt kan stå på sina egna ben. Hiv sönder och knus sådana bilder. För det är fel bild på vem han är. För han är himmelens och jordens skapare. Han som har all makt i himmelen, på jorden och under jorden. Han hade jobbat med Josef som tömmerman. Så när Jesus kom till en dörr så kikade han alltid på sina skulder. Så gick han alltid sidelängs in. För han var så kraftig. Känner du? Det är Jesus. Det är den bilden du ska ha. Det är den bilden Bibeln berättar. Men jag kommer hem till kristna och ser om man ser bilder. Och Jesus, han ser ju nästan HIV-syk ut på några av bilderna. Men de hänger på väggarna där. Åh, han är så fin Jesus. Han är inte fin, han är stygg. Och det är icke Jesus. Då tar vi pausen.